Hej. Så katolska kyrkan förbjuder en att runka och jag har prövat i 7,5 års tid att inte göra det. Och det gjorde så ont att jag skrek och var i sjukhuset och sen så prövade jag igen och det gjorde ont och sen prövade jag igen och det gjorde ont och det är helt enkelt så att katolska kyrkan lär att man ska skada sig själv i könsorganet och jag vet att det känns som att det är väldigt mäktiga människor som står bakom det här. Att man kan inte vara en god katolik utan att själv skada sig. Och nu så ska elimineras fortfarande av några människor, säger de. Eftersom de vill ha makt och rikedomar. Och de anser väl att jag är i vägen för det. Så ni kan ju stödja mig. Jag är katolik och försöker återskapa ett samhälle där alla är katoliker och normala människor. För det är så mycket muslimer nu faktiskt och män som använder skägg och psykiatriker som använder medicin typ, eller det är gift snarare för att skada folk. Så det är psykiatri, muslimer, katolska kyrkan skadar folk. Och så finns det drogmaffior. Det finns tortyr, människor som skriker högerextrema budskap för att tortera en hela nätter. Så det är helt enkelt någon form av kaossamhälle här. Där det är väldigt viktigt för dem att jag måste förintas, säger de. Och jag tror att ni som ser det här kanske kan tänka att man ska inte vara så där likgiltig så där att katoliker som dödas, det är bra liksom. För det är inte bra när katoliker dödas eller försöker eller alltså när man torterar katoliker så mycket och skriker att de ska dö. Det är inte bra. Så ni ska stödja mig.